Hej allihopa! Idag så tänkte vi göra pepparkakshus som ni ser i, eller ni har sett i titeln. Och det vi tänkte börja göra är att tända första adventsljuset. För att det är första advent och ja, vi tänkte tända och ska jag tända? Mm. Okej, så vi kör. Sådär, nu har vi tänt första, eller ja, första adventsljuset. Ja, vi tänkte göra pepparkakshus och först tänkte vi visa vad vi har för grejer som vi ska ha till pepparkakshuset. Och ja, vi kör väl bara igång. Ska jag börja med? Mm. Vi har Crister, står det. Vad är det för någonting? Glasyr. Ja, glasyr. Och då har vi i vit färg, rosa och grön. Du kan berätta. Sen har vi nonstop. Och sen har vi några så här bruna grejer, jag vet inte vad det är, choklad. Och sen så har vi strössel, vi har ett par julgranar som är så här, ja, gröna och sen ett par hjärtan rosa. Sen har vi polkagrisar. Ja. Sen ja, vi har såna där typ gelé. Hallon. Och sen lite nonstop. Mm. Ja, det är det som vi kommer att ha till pepparkakshuset och sen har vi två pepparkakshus. Och sen har vi den här. Alltså där, delar. Gamma. Ja, som vi ska ställa den på. Som is. Okej, nu ska vi öppna pepparkaksdelarna, för det här är alla de här delarna. Men det ser inte att den är. Och vi hoppas att den inte är sönder, alltså. Och jag är inte bra att bygga hus, men inte jag heller. Jag bara, ska vi hoppas. Yes! Jag ser alla fall. Fan! Fan! Hoppas inte någon sönder där under. Kolla, det, min är sprickig! Hennes är sönder. Som Ebba gissar på. Ja, som galla typ. Hennes är sönder. Som Ebba gissar på. Ja, som galla typ. Åh, oh, det luktar pepparkakor. Nej! Va? Mitt tak är jättesönder här också. Det här kommer jag få jobba med. Jag snickar det. Det här också. Det här kommer jag få jobba med. Jag snickar det. Vi börjar ta en vit. Får man börja? Ja, det är bara att sätta igång. Jag vet inte vad jag ska göra här. Mamma, de här måste man ju få saxen. Nej, kolla, det är sönder här också. Det är jättesönder. Vad ska du få ihop det där? Jag vet inte. Jag måste nog limma fast ihop först delarna. Men hur öppnar man såna här? Man... Mamma! Hur öppnar man dem här? Det är jag tänkte på. Eller nu. Mamma! Nej, mamma! Hjälp mig! Så. Hjälp mig då. Nej, det spricker ju ännu mer. Hjälp mig. Jo, men jag ska förlaga. Mamma. Men det går ju inte. Nej, bara gör som jag gjorde. Alltså så här, vrid. Okej, jag har vit glasyr här. Jag vet inte hur jag ska laga det. Mamma, nu får du faktiskt hjälpa mig. Hjälp. Här. Ute i huset, hjälp mig nu. Mamma. Mamma, kan du hjälpa mig? Är du snäll? Hjälp. Mamma, hjälp! Den ligger där. Hon hjälper mig aldrig någonting. Släpp ner telefonen. Mamma, fast. Det här är överdrivet sönder. Jag ska kunna hantera det här. Det här är så sönder. Om det är så först. Om den här ska man göra på sidan. Och det här är helt paj. Jag har ingen aning hur jag ska laga det. Skorsten. Det är sidorna man ska... Vänta, hur ska den vara? Jag ska så. Ska den här vara så här? Här ska jag. Men det kommer räcka.
Om vi kör, jag ska göra så här i alla fall. Den här delen är jättesönder. Okej, jag ska göra så här. Miley, mamma ska kanske ha smält socker. Vad fan? Nu är fucking jävla ser du vad som händer? Det här kommer aldrig stena. Ser du hur mitt ser ut nu? Alltså nej. Kolla. Va? Ser du om mitt det här är sönder? Suger. Nej, bara lägg av. Vadå? Det är inte jag som gör det. Jag tror det håller ihop mer om jag gör så här. Och så gör jag så här. Nu känns det väldigt, väldigt bra. Tror jag. Och så lägger jag ihop den så. Kolla, kolla här! Kolla! Nej! Nej, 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 nej. Nej, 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 nej. Nu börjar det. Nej, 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 nej. Det här måste stelna. Alltså jag blir redan galen på det här. Jag är kladdig som en jävla kladdfia. Glasyr är jätteäckligt. Oj, jag råkar göra så här. Babe, att det här är inte på sönder. Jag råkar göra så att det blev så där och sen den där så. Åh, vad min hand skakar. Det är så röst. Om man hade en så här, en spade eller bara. Är det här gott? Nej. Väldigt sött. Helt okej. Du kommer längre med mig. Ja, men det går inte så bra. Snälla pepparkakor att det här går. Oh my god, den är ihop. Oh my god, mitt liv är bitch. Vadå mitt liv är bitch? Skandal. Vad fan, jag satt på fel håll. Svär inte, tack. Va? Svär inte, tack. Ah! Jag vet, det blir... Ah! Vad är det här? Exakt. Vad har vi gett oss in på? Exakt. Om vi gör så här. Åh, vad fan! Nu blir jag fucking arg. Så då ska jag... Oj, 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 oj. Allting går ju sönder. Så då ska jag... Limma, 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 limma. Det är ni ju redan på taket. Ja, men alltså jag kör lite på här. Det kommer väl säkert rasa. Kolla, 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 det rasar. Det här kommer att rasa, jag lovar. Fan! Jag får snart damm. Alltså, jag tar det lugnt där, vad ser du? Jag tar det chill. Jag kan inte ta det lugnt. Och jag vet inte ens hur den här ska vart den ska. Ah! Stelnar ju inte. Det är det jag blir irriterande på. Ja, men det gör inte. Men det här är inte gott. Nu ligger jag där på dem. Nu ska vi få er här ihop igen. Ända. Snälla pepparkakor att det här inte går sen. Det här är jättekletigt. Ser du vad kletigt det ser ut? Det är svinkletigt. Jag kör min lilla egen väg här nu. Lite lim. Glister. Tack, tack. Snälla, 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 snälla. Nej, men jag vill inte ha sånt här. Åh! Ebba, jag tror att hus kommer se förjävliga ut. Jag tror också. And die. Vi kommer sitta med en timme. Men jag börjar känna att det här börjar stelna nu. Fan. När jag kommer till dekoration så kommer det bli det bästa. Mm. Hur så ska du få ihop det där?
Jag vet inte. Usch, vad äckligt det här är. Det är helt, det här kommer typ kollapsa. Jag vill ha papper. Sen ska jag... Det här kommer aldrig gå. Om jag är smart så tar jag den här sidan på den här sidan. Jag vill ha papper. Jag testar att sätta dit den här då. Oj, den är ju nästan så där, men det här, nu börjar jag känna att nu känns det ganska bra. Alltså nu kan inte jag göra snyggare, för att jag skulle sätta dit klister. Så här ser mitt ut nu. Åh, vad snabb du är! Ja, jag vill bli klar någon gång. Oj, det här är... Oj, vad sned det här var. Nej. Jag bröt in den här. Det kommer rasa. Nu känner jag att det är bra. Alltså, är de seriously? Den här tuben är jätteäcklig. Det här kan inte... Alltså, hur lyckas jag hela tiden? Kolla! Ja, det ser i alla fall bra ut. Nu ska jag är inte spänd och jag har taken. Nu känns det som att det här kommer gå hela berget. Och min är inte jämn. Jag tänker så här, hur ska bitarna sitta? Jo, tänk logiskt så här. Fattar du? Tänkt logiskt! Och babe, snälla, så här tänkte jag på. Kallar du det för babe? Åh, babe! Hjälp nu! Förstör inte, babe! Yeah! Nu jädrar! Nu kämpar vi hårt för att klara den här striden. Fan! Kolla. Och jag vet inte om det här kommer att hålla, men... Det är någon puckel här. Okej, nu ska jag inte trycka in den någonstans på sidorna. Nu ska jag bara köra hårt. Kolla, det ser ganska bra ut. Men nu kommer allt det här rasa. Alltså, man får inte röra för mycket, för annars kommer allt gå sönder. Jag vet inte många gånger jag slickar på mina händer. Det här ser faktiskt... Ja, här har det gått sönder, men jag kan inte göra åt det. Pepparkaksgrejen. Åh, jag... Kolla, det ser bra ut. Den har bara gått sönder här i ett hål, men jag kan inte... Pepparkaksbiten åkte in. Just det, skorstenen. Jag tror jag kommer att säga att mitt hus är mycket snyggare, för det är helt... Ja, men jag hade ju som... Den var ju så himla mycket sönder. Det var min också. Ew, den där händer är jätteäcklig. Jag vet. Om jag så, då ska den sitta fast så här. Joho! Vi gjorde ju det förra året. Fan, vad det här går dåligt. Jag var inte svära. Se, nu måste jag göra om allting. Det är så jävla äckligt med jag slickar ändå. Kom med mina händer. En dag. Alltså, kolla här. Kolla här. Jag är seriöst. Jag ger upp nästan. Kör. Kolla, det är totalt, allt är helt sönder. Allt är totalt helt sönder. Så där går verkligen inte. Nu kör jag på en minihus här. Asså, jag tycker det. Det här ser inte ens ut som ett hus. Alltså, jag tror jag är för hårdhänt. Jag ser inte det här. Oh my god! Hörni, kolla i min stan. Hörni, kolla kompisar. Jag har inte ihop det, kompisar. Okej,
Jag har fått ihop den. Nu kan jag... Nej, jag har skottkärning kvar. Ser du, jag har gjort ett minuhus. Nu gör du en miss jävla förbannade pepparkaks. Köp inte på dollar store. Jag sa redan sagt det. Det är bara skit. Jag har redan sagt det till kameran. Köp på dollar store, jävla köp inget där. Ja, jag vet knappt längre hur jag ska göra det här. Alltså, det här bordet sitter... är jättekladdigt. Det är bara kasta. Det var inget trasigt. Nej, det gick sönder mina bigger. Kolla här, kolla. Jag kolla här. Mitt blir bara sånt där frigivå. Men kolla här. Det går redan lite. Kolla, jag kan limma fast någonting. Du, de hör dig. Filmar dig nu eller? Ja. Jag gör så här, det är sån här, vi vet så här när Gud ligger i sin vagn, då kan det vara så här. Och då Gud, ja, men här då? Jag menar Jesus. Jesus. Det här är lite så där. För nu orkar jag verkligen inte. Det får vara så här. Om vi kör lite. Du får inte ta de finaste grejerna, för de behöver jag på mitt fina hus. Ja, det får du. Om jag kör svart. Oj. Jag blir galen ifall det här kommer gå sönder. Kolla vad fint! Ser ni kompisar? Kompisar, ser ni här? Åh, det är jävligt smaka. Har du tagit alla de där? Nej, men tre stycken. Men jag måste få alla till mitt hus, mitt fina, för det ska inte spara. Mitt är jättefint! Det är en jävla bondbilslag. Men jag gör så här. Jag gör en julgran. Det ska jag också göra, det är därför jag tog grön. Åh, vilken fin rosa. Och sen så har jag lite så här små julgranströssel. Nej, kolla gulligt. Är de här goda? Jag vet inte, det var nog choklad. Choklad? Det är ju stenhårt. Kolla, ditt ser bra ut. Mitt ser, jag vet inte vad. Seriöst, kolla här. Till och med det här lilla huset brakar ihop. Mitt också. Jag gör upp. Den här. Usch, vad äckligt. Det här var inte gott. Jag sa ju det. Smakar den där chokladgrejen efter den igår? Den här får jag sätta dit sen. Jag håller på med ett geléhallon. Ett. Du har faktiskt... Åh nej! Åh! Jag kan inte lägga det här upp och ner. Det är bara skit, kolla här! Bara skit! Jag tror att jag så här ska få den perfekta fina. Kan du hålla så här? Jag testar den här. Jag kan inte äta den där. Mango. Mörkoklan var god, men alltså strösslet gillar inte. Vi gör tillsammans. Eller? Men jag får bestämma vad jag vill ha på. Ja, men alltså... Du ta ser. Fort här, Glavi! Ta fort! Fort, fort! Jag håller. Annars får kanske vi ta grön eller något. Ja. Mm. Röd och svart. Röd och grön. Röd och grön? Ja. Så jag kan ta den här då? Ja, jag gör bara lite så här, bubbis. Lite blå det finns. Jag kanske behöver gult till något annat. Men det finns ändå många gula också. Det kan äta. Men jag tror inte det finns tillräckligt med röd och så här. Jag har röd här. Värm upp.
jag vill ha mer. Jag skulle ta mer rosa och blå. Då skulle hela bli rosa och blå. Det skulle bli jättefint. Får jag gröna? Jag ska göra en julgran. Hur gör man en julgran? Så här. Min förklaring. Hur målar man en julgran? Men jag gör bara. Eller man kan göra så här. Jag gör bara en grön prick. Inte en prick, men något grönt i alla fall. Vi strör över lite så här. Det fastnar inget. På min sida gör det ju. Ta på mig. Flytta. Flytta. Men varför prickar jag all munnen? Åh. Jag prickar. Damn, I wanna win. Oh, damn. Vadå, vad hände? Va? Vad hände? Fan också! Jag tror inte vi ska röra någonting mer. Okej, så här är resultatet. Och som sagt, här är mitt pepparkakshus. Så himla fint. Här är Ebba som jag hjälper till. Och nej, inte mycket alls. Jag hjälper till lite. Och så här ser det ut, och den har gått sönder också här. Det är väldigt, väldigt svårt, och glasyren tar så himla lång tid att stelna. Ja, så här har varit resultatet, och så här har varit mitt resultat. Så ett vart bra, det nästan failar, för det går sönder här. Och mitt är helt fail totalt. Och jag har typ inga kommentarer, eller hur? Kommentarer? Nej, men vi har inga kommentarer. Och vilken blir finast? Mitt eller Ebbas? Vi tänkte att vi skulle göra så att vilken pepparkaks var finast. Men min fila så... Ja, Ebbas pepparkaks var bäst. Så grattis! Och min var ju ren och sönder från början. Det här var min första julvideo. Och det är första advent, som ni ser, jag tänt ljuset. Och jag skulle bygga pepparkakshus, men det gick inte så bra. Och jag hoppas inte den här videon varit för lång. Men det blev säkert det, och jag har ju ingenting att säga om det här, har du? Nej, glasyr, alltså vi vill inte hålla på med smält socker för det stelnar på en gång. Och glasyr tog så himla lång tid, och nu har vi så himla mycket att städa. Men jag hoppas ni gillar den här videon, och jag hoppas vi ses i nästa video. Hej då! Hej då! Hej då! Hej då!